Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Tommy och Björn. Dagens film är Hunted. Filmen i korthet. Ja, den handlar om Aaron Hallam som är elitsoldat i Kosovo 1999. Han bevittnar en hel del serbiska krigsbrott mot albaner och 4 år senare så har han brutits ner av sin stridspsykos heter det väl, och har börjat mörda folk i nordvästra USA. Han jagas av poliser och tas till fånga. Men i och med att staten har använt honom under de här åren emellan så försöker de ju att ta honom i eget förvar. Men han bryter sig loss och så följer det då en jakt genom Portlands gator för att få tag på den här farliga personen. De tar hjälp av Hallams mentor som lärde honom att döda utan att riktigt lära honom att stänga av den instinkten. Nej, men det är ju bra summerat. Jag tänkte kolla vilken som spelade karaktären LT. Och jag gillar ju den skådespelaren. Tack på att han har ju spelat liknande roller. Det är ju Tommy Lee Jones. Och jag kommer ju att tänka på att han var ju med i Fugitive när han liksom jagade den karaktären som Harrison Ford spelade. Ja, han har fått gjort en del sådana där roller. Jag tycker han spelar ju den rollen bra. Och det var ju liksom lite intressant om man jämför den filmen som vi kollade på förra veckan. Hur poliserna var i den filmen jämfört med i den här. Att det känns ju som att det är lite mer äkta liksom hur de regler och diverse som de har när de styr polisen jämfört med den andra filmen. Ja, alltså en stor skillnad där är ju att poliserna i Rambo är ju korrupt småstadstyranner i princip. Medan det här är ju liksom FBI. Det är på en helt annan nivå. Jag tyckte det var intressant hur Tommy Lee Jones spelar den här LT då, som han etableras ju i filmens manus som en väldigt empatisk djurvän och är liksom väldigt socialt tillbakadragen. Han vill inte ha någonting att göra med det här och han har liksom flytt ifrån sitt förflutna som en sån här militär, vad ska man säga, instruktör. Ja visst, alltså han har inte varit, han har varit inhyrd för att lära folk. Mm. Men han har ju dragit sig tillbaka till British Columbia och bor ju liksom ensam i en stuga. Han har inte haft någon kontakt med andra människor och det syns ju då när han helt plötsligt tvingas in till Portland och måste prata med folk och sådär. Mm. För han kan inte föra sig socialt och han är väldigt nervös i sitt kroppsspråk och liksom, det tycker jag är väldigt bra skådespel. Jag känner ju också igen mig själv i honom med tanke på att han gillar ju inte höjder. Just det. För det, liksom, det märktes ju efter den där helikopterfärden som när han skulle fara till skogen där de här morden hade begåtts. Mm. Så började han ju liksom spy efter han hade liksom klivit av helikoptern. Så
det är ju intressant hur karaktären fixar med alla utmaningar som den kommer på. Jag tyckte en intressant kontrast där. För att han etableras som en väldigt mänsklig figur. Mm. Medans Benicio del Toro som spelar Hallam då, han byggs ju upp som en människa som har förlorat sin mänsklighet. Han har liksom övergått totalt i sitt liksom krigsläge i hjärnan. Han ser bara lönnmördare och soldater vart han än går liksom. Och har liksom helt förlorat förmågan att relatera till andra människor. Han tvekar inte att begå mord Nej. om han väl behöver. Nej, han har ju blivit en väldigt tragisk figur liksom. Och är ju... Alltså, han är mer än ett monster. Nu är det här en ganska kort film på ganska exakt 1,5 timme. Och om vi ska gå in på saker som kunde gjorts annorlunda där, då har jag ju tänkt att det är ju en film som har faktiskt styckats lite grann. De har tagit bort ganska viktiga scener där. Som syns på extra materialet. Bland annat då hur... Ja, det är något som nämns, så är det förbiseende att han har skickat brev till LT om sina hemska upplevelser. Och han har försökt att knyta någon kontakt där. Och liksom djupet av hans psykos när han ser liksom andra människor som robotar, och att han har väldigt förvriden världsvy. Ja, precis. Och det är någonting som lyfts väldigt bra i en bortklippt scen. Liksom att han har en hel kista full med brev som han är övertygad om att han har skickat, men som han inte har skickat. Och då beskyller han ju LT för att han aldrig har skickat några svar på de här breven som han aldrig har skickat. Liksom det är liksom en liksom stark yttring på hur långt gången han är. Det förklarar en hel del. Som jag förstod det i kontexten så lät det ju som att han hade skickat breven, och i filmens gång att någonstans att det upplös i hans huvud att han har faktiskt skickat breven och det här var vad han har skrivit. Men om det är som du säger att han hade skrivit breven men de hade aldrig blivit skickade. Det förklarar en hel del varför det etablerar sig som det gör. För som jag förstod det hade han skickat breven, men breven hade blivit ignorerade. Om han hade inte skickat breven men i sitt huvud skickat breven, ja, men det förklarar ju situationen på ett helt annat sätt. Mm. Och så jag uppfattar också i slutscenen. Ja. Han sitter och läser och breven där att han har bara skitit i dem. Så. Ja, det var min uppfattning. Mm. Så att med den här bortklippta scenen så vrider ju lite perspektivet på hur långt han faktiskt var. Mm. Ja, det är en scen som klipps ner till bara typ 10 sekunder i den egentliga filmen. När de läser upp ett av hans liksom, brev han har haft hemma vid. Liksom. Mm. Och då är det väl tanken att den scenen ska etablera att de här breven har inte alls skickats. Men det är något som är bättre liksom, uttalat i den här längre sekvensen. Mm. Sen var det ju en till sak som jag tänkte på under filmens gång. När man såg de här fällorna som han använde sig av för att kunna för att sätta krokben på sin offer. Och det kändes ju som att det var en hel del tidshopp med tanke på hur snabbt han hade satt upp dem. För att om det skulle vara liksom på riktigt så skulle det inte gått så där snabbt. Så då är det frågan om man har satt upp de här liksom tidigare. Mm. Eller att han på något magiskt vis har lyckats få upp dem där på bara ett par sekunder. Vilket känns inte så troligt. Så att jag vet inte om det är någonting som de missat när de liksom gjorde filmen. Eller om det är också några bortklippta scener.
Ja, det är någonting man får se i Rambo, hur han bygger fällorna och det här. Och det är ju tydligen någonting de har försökt att liksom efterlikna till en viss mån. Mm. Men ja, vad ska jag säga? Nej, men jag kan tycka att det är ju ett försök att bygga upp en tät thriller. Och då har de inte velat ta med liksom scener som liksom drar ut på sig. Mm. Och därav alla de här klippningarna som man kan tycka att nästan att filmen har nästan bråttom att ta slut ibland. Mm. Mm. Och det är ju för att de har gjort de här dramatiska klippen. Ja. Så att, ja. Alltså sättet som de har klippt den här filmen, liksom det är som att de försöker göra, vad det Alan han hette, Benicio del Toros karaktär. Han nästan övermänsklig. Fick mig liksom att, för mig så kändes han mer som typ The Predator, Alien liksom, än en mänsklig karaktär i vissa tillfällen. De har överdramatiserat hans kompetens skulle jag säga. För han ska ju vara en elit-legosoldat på ett sätt. Men just hur han nästan alltid är steget före och han vet exakt vad han ska göra för att kunna klara sig. Det känns lite grann som att han kommer undan med saker som man kanske inte borde kunna. Mm. I varje fall inte i sån täta mellanrum att han alltid vet vart han ska. Mm. Nog kan han vara väldigt professionell och väldigt kunnig, men med tanke på hur det etablerar sig, det känns lite overkill på ett sätt. Mm. Det känns också som att när filmen kom ut 2003 har jag för mig jag läste. Mm. Och vad jag minns utav tidigt 2000-tal så var det väldigt populärt med just sådana där snabba liksom cuts i filmer på den tiden. Så det är väl lite grann kanske därför också som de har valt just den här typen av editing. Det känns ju som att det är en sak som skulle kunna ha gjorts bättre faktiskt. Jag tänker på att vissa gånger så är det ju bra liksom att ta bort det som kanske inte är relevant till själva historien. Mm. Medan vissa gånger så kanske det är bra att ta med dem så att man liksom kan förstå historien bättre. Och i det här fallet så känner jag i alla fall att det är väl vissa scener som de skulle kunna ha behållit för att man skulle ha kunnat fått lite mer samband mellan de olika scenerna. Jag förstår inte liksom det. Personen som klippte den här filmen verkar också var väldigt fascinerad utav rinnande vatten tyckte jag. Det var väldigt mycket liksom, vad det kallas, B-roll. Så klippte väldigt mycket till liksom floder och så när Tom Lee Jones höll på att jaga Benicio genom parkerna där och de visade ett rinnande, var en fontän. Fontänliknande typ av vattenfall, artificiellt vattenfall. Och liksom höll på den i liksom minuter liksom bara för att se typ en flash utav Benicios ansikte. Jag förstår inte liksom de var väldigt, väldigt fascinerade utav vatten kände jag. Och det är sådana så här små klipp som de hade med genom hela filmen som jag tycker, ja men då kunde vi ju skippat kanske det och faktiskt fått lite mer karaktärs information om Benicios karaktär. Men vi fick den film vi fick helt enkelt. Jo. Ja, den är lite lustig att den drar ut på vissa scener som anses vara lite filler medan andra scener, som sagt, vissa av scenerna blev ju bortklippta i förra releasen. Men ja, vi fick den filmen vi fick. Sen en annan grej som verkar vara en klassiker i många filmer att de nästan alltid ska slåss i rörande fordon.
Och det här med att en av de här FBI-agenterna, eller vad det nu var, skulle liksom skjuta mot rapportkaraktären. Det var ju försvarsdepartementet där som hade tagit till fånga. Ja, och så sedan så sköt han ju liksom chauffören i misstag, eller mot Benicio. Mm. Som du säger, varför drog han sitt tjänstevapen och sköt? För det första så sköt han ju mot, om vi säger fången i det fallet, men han kunde lika gärna skjutit sin kollega, och han sköt ju en annan person som var chauffören i det här fordonet, så att det var ju väldigt svårdslöst hur han använde sitt yrkesvapen i det här tillfället. Ja, men det är ju det här att det känns ju som en, om man ska säga som en kliché som sker i många filmer, att ja, men vi ska slåss i typ någon sån här väderlastbil, eller vi ska slåss upp i ett flygplan mitt uppe i luften när du liksom inte kan, det kan ske en olycka och liksom vi startar med planet. Och sen en annan grej som händer senare när de liksom gick upp på den här bron. Och då kändes det ju som att LT fick tillbaka de här typ höjdräddskänslorna. Det var väl tänkt att han skulle gå upp och ja, när han skulle följa upp mot den här brons topp, kan vi kalla det, så skulle han ju följa upp med, det var ju stegar på bron som flyktingen sprang upp för då. Jag tänkte också på det, men var inte han höjdrädd? Men i mitt perspektiv så var han bara för sent för att kunna ta sig upp dit, och han blev ju nästan beskjuten när FBI-agenterna sköt upp mot flyktingen då. Men det kan ju faktiskt stämma att han inte följde upp på grund av sin höjdrädd, så det kan ju finnas någonting i det. Det var ju någonting jag tänkte på strax innan dess också, liksom, om man är så pass höjdrädd och grejer, han tvekade ju inte direkt. Kan ju varit så här någon adrenalingrej och sånt, men när han hoppade från liksom andra våningen ifrån från huset där strax innan. Liksom, jag är inte så värst höjdrädd utav mig, men jag skulle inte liksom utan tvekan hoppa från ett tak så där. Jag förstår vad du menar. Det kan nog ta en hel del på knäna, speciellt i hans ålder, och hoppa direkt från varje fall andra våningen från ett hus. Jag vet inte om, även om man jagar en människa, om hon verkligen hade hoppat så långt. Bara för att när han kunde ha gått ner för trapporna, inte vet jag. Ja, man ser det när han hoppar där också, att han landar ju inte elegant. Han välter ju backen direkt liksom. En annan detalj jag tänkte på, det var ju att Connor Nilssons FBI-agent Abby, hon får ju som en liksom vad ska man säga, hon får som en hämndvinkel där då nej, men Hallam dödar ju 2 av hennes kollegor. Men det görs inte mycket av det. Så då kan jag tänka det att det var ju säkert mer som klipptes bort där. För där blir hon ju liksom en tredje faktor i den här jakten. Och som typ försvinner. Ja, men precis. Jag menar, hon hinner ju alldeles precis komma till liksom slutstriden, om man säger så. Sen är det en intressant liksom kontrast mellan LT och Hallam, med att LT har ju tränat honom att döda, men har själv aldrig dödat någon själv. Och att han måste ju liksom Hallam kan inte stänga av sin mördarinstinkt, och LT måste liksom finna styrkan inom sig att ta död på Hallam liksom. Det är
Väldigt intressant liten sak där. Ja, som sagt, det är ju en film som liknar Rambo på många sätt. Då en posttraumatisk soldat som plågas av sina hjärnspöken hamnar i en polisjakt i nordvästra USA. Och ens mentor kallas in. Liksom, det är många gemensamma moment där. Och det är också en liten jag ska inte säga att det är en referens till Rambo där. Men Halams 2 första offer nämns ha dödats i Washington State där Rambo utspelas. Så det är liksom, han har varit där först och sen har han kommit till Oregon då, där filmen liksom utspelas. Och filmen slutar ju också mer som Rambo-boken än Rambo-filmen. Så det är lite sånt också. Lustigt nog så ska den här filmen delvis vara baserad på verkliga händelser. Där en sån här konsult kallades in för att hjälpa att få tag på en försprungen soldat som hade knäppt lite grann. Så det nu vet jag inte hur mycket av det som faktiskt är trovärdigt med tanke på att tydligen så är den personen inte 100%. En sån här som lever mer på sitt rykte än verkliga händelser. Ja, fight-scenerna är ju väldigt autentiska. Deras knivteknik så här som de visar upp i några av de här scenerna är ju filippinsk kampsport, precis som i Dune 2. Och därför väldigt trovärdiga och närgånget råa då, än mera teatraliska slagsmålscener. Ja, jag har ju sett sista fighten i alla fall tidigare med Stuntman React på YouTube tidigare, och precis som de säger, det är ju en väldigt rå fight, sista fighten, där ingen utav de 2 slagskämparna liksom kommer undan oskadd. Vilket tycker jag inte är så värst ofta man ser i filmer, liksom att båda liksom har ett övertag över varandra sådär. Ja, det är just det att de kan ju varandras manövrar genom den här träningen, så att ja. De är ganska matchade när det kommer till kompetensen i just hur de slåss. Men det är ju som sagt väldigt blödigt. Det är verkligen på liv eller död. Ena som inte har någon tvekan att döda och den andra som inte vill döda men fightas för sitt liv. Och i slutändan ändå måste ta ett liv. Så ja, man såg ju bara ansiktsuttrycken och generellt kroppsspråket där i slutet när han väl hade tagit livet, så var han ju helt förstörd. Det är också någonting man ser där i den här scenen, att de har ju inte mycket repliker annat än att liksom stöna och skrika. Men just det här utbytet de har i kroppsspråk och vad de gör är ju det att ingen av dem vill ju egentligen döda den andra. Hallam kastar ju blod från sitt sår i LTs ögon för att han inte ska kunna se någonting. Och där hade han ju en möjlighet att döda han väldigt fort och effektivt, men han gör ju inte det. Utan han drar sig liksom undan. Det är liksom en väldigt det är brutalt, men det är också försiktigt. Tills det inte blir det. Det var en sak jag egentligen skulle nämna, att jag tyckte det var ohedersamt att han kastade blod i ögat på honom samtidigt som du säger. Han kunde ju väldigt enkelt manövrat bakom honom och tagit livet av honom om man så hade velat, men han gjorde ju inte det, utan han backade ju och
I och för sig så försökte han ju hindra förblödning med såret han hade över armen. Men samtidigt kunde han ju gjort på många olika sätt. I min värld så var det ju i princip blinda sitt offer och gå för hans liv då. Men han gjorde ju inte det. Mm. Det var en tendens jag inte tänkte på. Nej, man förväntar sig liksom att där kommer han att hugga liksom, men han gör ju inte det. Mm. En annan detalj ska påpeka att den här berättarrösten med det här bibliska, det är ju Johnny Cashs sista deltagande i en film. Mm. Han är inte med i eftertexterna, men det är ju han då. Mm. Mm. Det enda som han släppte efter det var ju såna här ska jag säga, konsertfilmer då. Det här var ju liksom året han dog så. Mm. Just det. Tänkte, vad kan vi säga om själva bildkonst och ljudkonst? Ja, vi har ju sagt en del om hur det har filmats så här med när fokusen på vatten till exempel. Ja. Mm. Och det är ju vackra miljöer. Det är ju. Det är de här nordvästra skogarna. Mm. Det var mycket mindre skogar än vad jag hade för mig det skulle vara i den här filmen. Jag trodde de skulle vara mycket mer likt Rambo, liksom utspela sig mycket mer i skogsmiljön större delen av filmen. Men det här var ju mycket mer in i stadsmiljöer. Vilket jag kände mig lite besviken över faktiskt. Betongdjungeln är ju i och för sig, men ja. För all del. Tommy Lee Jones karaktär sa ju det, liksom, it's a wilderness. Mm. Det var ju typ någon scen där när de var nere i kloaken, att när det blev väldigt, väldigt mycket blinkande. Och det kan ju vara rätt jobbigt för de som har epilepsi. Mm. Men även för de som inte har det, när det liksom blir liksom lite för mycket blinkande. Mm. Men förutom det, när det liksom kommer till bildkonsten, så tycker jag att de har lyckats väldigt bra. Jag har en kritik. Jag missade den tyvärr en bit av filmen, 2-3 minuter, så jag har inte full koll den scenen du just pratade om. Men när han senare flyr och han tog sig upp för en stege och skulle fly då, så öppnade han upp ett vad kallar man det på svenska? Manhole. Avloppsbrunn? Ja. Någonting liknande. Någonting. Locket där väger ju ton och bly. Och han princip, ja, det var ju inte så utmärkt. Men det såg i princip ut som att han klättrade upp för stegen och i princip tryck upp hela det här locket med sitt huvud. Det gör man inte. Man har tur om man ens kan flytta den med bara händer. Även om man är stark som en bock, håller på att säga. Man flyttar inte sånt där manhole cover hur som helst, utan det där är tungt som bly. Speciellt om man ska stå på en dinglig steg och försöka flytta ut den. Det är min kritiska syn på det hela, men annars så tycker jag väl det är ganska få saker jag har kritiserat just i den här filmen. Det är också en liten kliché väl att de är bara så som kryper upp ur en kloakhål så där, bara lyfter med en hand precis. typ. Mm. Det blir ju liksom lite fiction över det hela mot hur det skulle ha varit på riktigt. Ja. När de tar upp det där kloaklocket eller vad det nu heter. Mm. Så det är ju rätt intressant. Och så sen när de liksom ska ta upp det, så ser han när LT liksom bara sticker upp huvudet. Oj då, ner igen. Och så långtradare men med tutan som skjuter. Det är ju också en typisk sak när man ser en långtradare på väg emot den, så necessärt om en tutar eller inte tutar så är det alltid att man hör hornet ändå. Mm. Ja,
det är också en liten kliché. Den blir som sagt lite hornig. Så går vi vidare. Absolut. Vad skulle vi kunna säga om, ja, i och för sig det har vi också tagit upp lite grann, vad som skulle kunna gjorts bättre och övriga tankar? Vi har ju nämnt det, men att klippa om det lite grann och ta med scener som är mer viktiga och kanske lite mindre tid på just de här vattenfallen, om det är riktiga vattenfall eller om det är artificiella vattenfall, så tycker jag att de kunde ha klippt ner lite av det. Mm. Dock en scen jag tyckte de gjorde bra, och inte en scen jag tyckte de gjorde bra var ju att de gjorde en parallell hur de gjorde deras knivar. Han lärde ju honom hur han gjorde både från inte obsidian men en stenkniv och en kniv av metall och kunna göra den i vildmarken vart som helst, när som helst. Det har varit en flintkniv väl? Ja, Jag får med. en kniv baserad på sten och sen en kniv som är baserad på rå metallprincip. Som man kunde blacksmitha i djungeln eller ute i skogen, vart som helst. Jag tyckte det var en bra parallell att han visade sin egna design och så designen som de tog fram när de gjorde den här järnkniven då. Jag tyckte det var paralleller som visade vilken person de var som gjorde vad. Mm. Men i övrigt. Jag stör mig lite grann på den ändå, för jag kollar väldigt mycket på en person som på YouTube som heter vad är de heter nu? Ancient Technology. Ja. Och så vitt jag har sett från han när han hållit på med lite järn och sånt, och när jag har kollat på blacksmiths i övrigt. Ja. Det är inte så lätt att få upp temperaturen som de får upp för att kunna få till den där kniven. Inte som Benicio får till i slutändan, för att liksom, han tar ju redan härdat stål som, och värmer upp det i en liten brasa. Där hade varit en annan kritik jag skulle påpeka, men du har kommit fram till den. Man kan inte riktigt komma upp i den temperaturen med en liten brasa utan att sätta upp den och utan att göra någon typ av häl eller vad som helst. Han gjorde bara en liten hög av kolprincip och fick upp den temperaturen. Det fungerar inte. Det var inte ens liksom en typ grillplats brasa liksom. Det var en liten liksom små kvisthög som han vände upp den på så gott som. Ja. Oj. Så det var en annan sak som var väldigt, väldigt långt från verkligheten. Ja, det var lite långsökt. Det kunde säkert fungera om de hade byggt upp den scenen bättre, men inte som den är i filmen. Och sen så skulle han ju ha gjort det där som det kändes i filmen på kanske någon timme, medan som du sa att byggt upp fällor för sina förföljare också på samma tid. Väldigt långsökt. Nej, men det känns ju lite grann i mitt huvud när man liksom tar en komisk detalj, som att det blir lite grann som lite fiction, som att vi är liksom i ett datorspel, och nej, men vi slänger upp en fälla på ett par sekunder, så att det är ju liksom det här med att de hade ju liksom kunnat ta lite mera scener där han bygger upp de här fällorna, och kanske gjort när den här scenen han gör det där vapnet lite mer realistiskt. Men det är svårt hur man kanske skulle kunna ha fått till det på så där kort tid. Med tanke på att han är ju jagad samtidigt. En sak som jag tycker hade funkat liksom mycket mer bättre tidsmässigt. Ta bort första vad heter det nu? Trap på svenska, jag kommer inte ihåg det nu. Fälla. Ja, första fällan som Tommy Lee Jones karaktär springer in i. Ta bort den. Alla de här snarorna som man använde. De går ju på liksom några sekunder bara och fixa. Men just den första fällan, vilket är en snara
eller en vajer som han går på, som fäller ner 2 stycken stockar som hänger från träd. Den tar väldigt lång tid, skulle jag säga, att liksom sätta upp. Så ta bort den så funkar tiden mycket bättre i filmen. Mycket mer trovärdigt också. Mm. För de där stora trunkarna och de här 2 stora bitarna av trä som man gjorde till en fälla. En sak om det var stora jävla trunkar som man hade på något vänster slängt upp på typ en kvart. Väldigt otrovärdigt. Men inte bara det, utan han hade också spetsat dem så att de skulle ju vara halvtrubbiga, halvspetsiga så att verkligen man knyts in mellan de här 2 stockarna. Klipp hela den scenen för den är helt otrovärd i just det här perspektivet. Om vi hade klippt den och resten av tiden kunde ha varit till just de här fällorna, speciellt vid vattenfallet där. Mm. Mycket mer trovärdigt. Mycket bättre att han hade tält princip en simpel han hade ju någon simpel trä arrows. Typ kastpilar av något slag som han hade tält till. Mycket mer trovärdigt att de hade kunnat skapat vassa pinnar istället för stora jävla trunkar som man har satt upp i skogen. Men typ som fällan som var med i Rambo där som slår i liksom lårhöjd. Ja. Som ena polisen i Rambo gick in i. Någonting liknande sånt kanske. Mm. Men sen också den med stockarna där liksom, vad gjorde den scenen ens i filmen? Väldigt lite. Till och med han själv insåg att det här ser ut som en fälla och han aktiverade fällan. Jag menar, om han tror det är en fälla kanske han kunde undvika den och den hela scenen hade varit helt okonsekvent som den hade varit. Mm. Men ja, den är väldigt ologisk i mina ögon. Mm. Onödig också. Väldigt onödig. Ja, det är för att avväpna fällan som man drar i den där kroken. Mm. Det är tänkt att han ska gå förbi den där busken och kroken ska fastna i kläderna. Sen går han ju in i fällan då, men han ser ju kroken i förväg. Varför inte gå runt hela fällan? Det är då mitt följdfråga. Men som sagt, du förklarar min fråga så jag accepterar väl svaret. Ja, men just det här med att ha såna här fallande stockfällor. Alltså jag tror att det var nog lite kopia på Predator där. Mm. Oh, jo. Att vilja ha en dramatisk stor fälla. Mer än bara de här snarorna. Så det hade nog varit bättre utan den. Jag tycker snarorna funkar betydligt bättre. Kan ni komma på något mer eller? Ja, det var väl mest att vi hade pratat lite om det här med att om man vill se mera filmer då Tommy Lee Jones Jagarna, så har man ju The Fugitive som vi har sett tidigare men vi har inte spelat in. Så den kan vi ju se om någon dag. Ja, absolut. Det finns ju liksom ett par filmer som man skulle kunna se. Och det är ju en av dem. Och det är ju trevligt att man liksom kan få dem aktiverade som avsnitt. Mm. Och kolla tillbaka på. Så att är det någon fler liksom filmer kan komma på till nästa gång? Jag måste se om Predator igen nu. Ja, det var väl det jag tänkte på någon gång längre fram. Att vi skulle kunna fortsätta kolla på Rambo First Blood Part 2 och eventuellt 3:an. Ja, men visst. Men det behöver inte ske på en gång. Men med tanke på att Part 2 har jag sett. Men 3:an och de andra har jag inte sett. Men det är någonting som man inte behöver göra i följd. Men när tiden och viljan finns så. Mm. Mm. Nej, men jag tänkte annars så kan jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Ha det bra. Hej då!